Ja, jag bör Jean-Pierre stanna kvar här och ge lite skönhetstips när man känner sig som mest grå och dammig. Det finns ganska enkla små knep som man kan ägna sig åt, eller hur? Stämmer bra det. Det Agnes som är vår webbredaktör har fått komma hit och bli modell. Tack. Ja. Jag vet att du snart ska berätta om hur bra det är att man tittar över sina ögonbryn. Men du, innan vi börjar och plåga Agnes här, kan man titta lite på de här? Det är ganska få grejer du har tagit med dig. Precis, det är inte så mycket man behöver. Det viktigaste är de här små detaljerna. Pinsetten, och den kan man ha bredvid tandborsten i badrummet. Så får man plocka liksom ett litet strå då och då, så man behöver inte göra det här köret hela tiden. Läppstift är en dämpad rosa ton. Som rouge till exempel, och på läpparna. Ja, man behöver inte ens köpa rouge, utan man bara kör på så här. Eller? Speciellt så här rouge, eftersom huden är väldigt matt och tråkig, så är det bättre att jobba med någonting som är krämigt. Och det finns ju krämrouge, men om man nu inte har ett krämrouge så kan man ju faktiskt ta ett läppstift. Det man ofta ser i det här bleka vinterljuset är ju att många människor har inte tittat i dagsljus, och det är mycket rouge. Ja, mycket rouge, och ibland är det för mycket puder. Man ska ju undvika puder, foundation. För det blir väldigt kakigt, och när man kommer ut i det här dagsljuset är fortfarande väldigt kallt. Och avslöjande. Bättre med en kräm som en ett puder. I det här fallet, jag har till och med inte ens använt någon färgad foundation, utan jag har använt en primer. Som är som en slags... Du har redan satt på, Agnes, det här? Jag har gjort halva ansiktet. Okej, då ska vi börja titta. Nära, det, är liksom, det är ändå subtilt, men upplever ändå att det gör skillnad. Ska du gå igenom kanske den där halvan som är färdig, vad du har gjort? Jag började med att plocka ögonbrynen och plockade bara de här små stråna som har liksom hamnat utanför formen. Det viktiga är att behålla den formen som finns där, då kan det inte gå fel. Så att bara det som ligger utanför formen. Och det är under framförallt man plockar då? Framförallt under. På ovansidan så ska man inte plocka själv, utan det ska man överlåta till Agnes, hur ofta håller du på med sånt här? Jag gör ju aldrig det, så jag tänkte att jag tar chansen nu. Ja, det är frivilligt direkt. Och vad har du tänkt på då? Då har du noppat liksom... Jag plockade bara lite ytterkanten och sen har jag fyllt i ögonbrynen lätt på hand, eller hur? Det var inget tryckande eller någonting, och det är ett fel som många gör. Att de liksom trycker och tar i för hårt, så att det, liksom blir för syntetiskt. Och det man vill uppnå nu är en så här fräsch, hälsosam look. Har du tittat först vad Agnes har för form på ögonbrynet och försökt att... Absolut, för det är det jag har utgått ifrån. Överhuvudtaget så har jag utgått ifrån Agnes helt och hållet. Och det är mycket det handlar om. Har du använt någon ögonskugga på ögonbrynen? Det brukar jag ibland. Ja, jag har här en liten palett då. Det här finns ju på marknaden, finns det oerhört mycket såna här små paletter för ögonbrynen idag, och de är urbra. Dels för att de innehåller tre nyanser, och då får man mycket lättare en naturlig färg på ögonbrynet. Det är alltid lite mörkare vid basen och sen blir det lite ljusare. Ögonskugga också kan man ha, va? Man kan ta en ögonskugga om den är rätt ton. Det viktigaste är att de inte får slå för mycket i en sån här onaturlig ton som rött. Eller då ser man där att det är lite gråbrunt, va? Ja, det är så här odefinierade toner liksom. Så Magnus också är så blond, så det kanske är extra viktigt. En bonus är att de faktiskt dessutom går att använda lite som ögonskuggor. Så att här på Agnes har jag lagt lite i ögongloben, i groblinjen och sen i kanten, bara för att ge lite djup på ögat. Ska du visa din teknik när du plockar? Jag vet inte om det gjorde ont, Agnes. Nej, det är inget. Det viktigaste är att man är bestämd, att man har en väldigt bra pincett och att man drar dem med hårs. Så att de inte växer ut fel. Hårsäcksöppningen är ju väldigt känslig, så att om man plockar liksom mot hår så får man ett hårstrå som hoppar ut rakt ut istället för att följa med formen. Så man gör så här med att man plockar. Nej, det känns nästan inte alls faktiskt. Och det som du gör hela tiden är att du tittar lite på vad man har hemma, så att man kan använda saker och ting på olika sätt. Precis. Här kanske är bra att lägga ner lite pengar på en bra pincett. Det finns ju väldigt billiga varianter också. Jag kan säga att det finns dyra pincetter som inte funkar. Jag köpte den här om dagen som inte var så bra. Men den här är toppen. Nej, men alltså en pincett bör man ha hemma. Sen finns det ju andra saker som eltandborsten där som vi pratar om. Ja, vad gör du med eltandborsten där, undrar? Nu har inte jag laddat batterierna på den, men det är väldigt, väldigt enkelt. Och det handlar om att stimulera blodcirkulationen, och då gör det på läpparna. Och då slipper man de här nariga vinterläpparna med flagor. Kan man läsa gamla romaner förr i tiden som nöp dem i läpparna och i kinderna? Vad de här sakerna har gemensamt är att de stimulerar blodcirkulationen. Och när man får blodcirkulation så syresätts huden och celldelning blir liksom bättre. Om man Men ska håller det sen, menar du?
Ja, alltså det håller ju för stunden. Ja. Men det ger en långvarig effekt om man gör det här regelbundet. Så har man ju liksom hälsosamma läppar. Okay. Och jag brukar dra lite mer liksom tandborsten i näsvingarna till exempel. Där blir man gärna också lite torr. Mm. Så, är du torr, har du torr hy eller har du fet? Ja, nu på vintern har jag riktigt vintertrött hy. Ja, och många blir lite rädda för att pila. Mm. Så peelingen och sen återfuktning. Hur gör man peeling då? Man peeling ska ta bort döda hudceller? Ja, precis. Och det kan man göra på flera olika sätt. Man kan göra det mekaniskt med kräm som innehåller små korn. Eller så kan man göra det kemiskt med krämer som innehåller syror. Mm. Och de här syrorna, det låter ju extremt att ha syra i ansiktet, men de här syrorna som finns över disk, de är väldigt, väldigt milda. Men tillräckligt för att få bort det här gråa, den lilla gråa ytan. Men det som låter bra med det här är ju att man inte lägga ner, för man kan ju lägga ner hur mycket pengar som helst på sådana krämer. Men det verkar inte som man behöver. Nej, det behöver man inte. Det gäller att hitta sina S i rockärmen så att säga, och veta vad som är en styrka. Och sen att komma på salongen brukar jag prata mycket om strategier. Mm. För många säger så här att nej, jag hinner inte för mycket. Och det handlar bara om planering. Men som det vi gjorde nu, det tog kanske 7 minuter, tog inte lång tid. Att noppa om och... Ja, och noppar man regelbundet så blir det bara att man tar 2-3 strån som jag gjorde nu. Du, sen fyller du i dem där lite grann med, så att man får en karaktär på ögonbrynet. Och då börjar du med den ljusaste färgen. Och försiktigt och lätt på hand och se att här så tar ögonbrynet liksom slut och blir lite, det blir lite en fadd övergång. Och då, lätt. Det ska ju inte se. Liksom. Precis. Och i basen. Mm. Snyggt det blir. Men det är så lite. Alltså många tror att man behöver göra så mycket för att det ska bli. Men du, det här gråa blir man av med genom att massera huden genom att ta bort döda hudceller. Precis. Och sen har du... Vad rekommenderar du för krämer? Kan man lika gärna köpa på apoteket som man kan i... Det där är så individuellt, för att för vissa så är apoteksgrejerna jättebra. Apoteket har ju suveräna produkter. Mm. Och vissa vill ha en lite finare burk och lägga ner för det. Man måste tillsätta fukt och fett, eller? Så här års är det kombinationen fukt och fett som är den viktiga. Mm. Inte bara fukt, för det i kylan så blir det ju is naturligtvis. Mm. Så man måste ha en barriär, då behövs det lite fett också. Mm. Och i de här vinterkrämerna så finns det ju då den här bra, den rätt balans då för huden. Så att kan du visa hur man gör rouge av läppstift? Vi pratar om att sätta fart på blodcirkulationen. Mm. Och det blir kanske inte tillräckligt, man får nypa väldigt, väldigt hårt för att det ska liksom bli rätt på kinden. Då kan man ju faktiskt hjälpa naturen lite på traven. Om du ler, högsta punkten här. Så. Mm-hmm, det är då man hittar den. Så att jag överdriver. Nu är ju Agnes lite, har en liten rodnad så här, men nu ska jag liksom göra den så att den ser ut att vara med flit. Så jag hjälper den lite på traven. Mm. Ett annat ställe som det är bra att ha den på. Det här piggar upp. Gör du på där uppe också? Japp. Mm-hmm. Då får man lite färg här uppe. Dels så kontrasterar det mot ögonfärgen. Så att det ger lite sting i blicken. Så. Mm-hmm. Fint. Så. Det där ser lite levande. Vad är skillnaden på primer och vad är en primer jämfört med? En primer är ju egentligen, precis som det låter, primer, någonting som man tar först. Mm. Och det gör att foundation fastnar bättre. Om man tycker att det är svårt att lägga ut den jämnt så hjälper ju primer väldigt mycket. Den jämnar ut hudytan. Svårt vissa ord sådär. Du, jag vet att du sa att mineralpuder som ju säljs så mycket nu. Jag tycker själv personligen att det ger nästan en grå yta på huden. Vad gillar du det? Ja, jag är väldigt känslig på, alltså det måste vara till rätt hud. All hud görs inte bra i mineral foundations. Och det gäller att välja rätt nyans och då kanske man får gå lite varmare. Framförallt så tycker jag att man ska akta sig för om man har en grovporig hy. Eftersom den är lite ljusreflekterande så syns det ju dem ännu mer. Då är det bättre med en färgad kräm helt enkelt. Precis. Mm. Nu när jag lägger primern, nu lägger jag den faktiskt över rouget och det gör jag med flit för att då ser det ut som att rouget kommer underifrån. Och det är alltså ingen färg i den här. Mm. Utan det är liksom bara... Och du lägger ingen färgad kräm på? Nej. Nej. Den här verkar vara en viktig... Även om det skulle göra en del att lägga lite dämpa tonen så, men det här är, tycker jag, räcker. Mm. Den här då? Den verkar vara en viktig grej att satsa på, va? Alltså bra verktyg är ju och att hålla dem rena. Det, så den som har provat att använda proffsiga verktyg vet ju skillnaden. Och speciellt då, nu hade jag den för att plocka bort de här små stråna som faller ner. Men när det gäller ögonskuggor och så är det ju ovärderligt. Alltså det blir så mycket lättare med rätt borstar. Du, ett annat bra tips när man har nariga händer det är att man använder handkräm. Precis, det är också ett sånt där litet trick. För det har man ju lätt i handväskan. Mm. Det brukar jag använda till att ta bort det statiska i håret.
Och så böjer du, just det, man bara stryker över håret. Precis. Nu böjer jag fransarna och öppnar blicken. Ingen risk att man drar av alla. Och titta vilken skillnad. Jo, det är risk om man då gör fel som en del kan göra, att de tar mascaran först och böjer sen. För då fastnar ju mascaran i det här gummit och då kan man rycka med fransarna. Men gör man det inte, då är det ingen fara alls. Du, innan, medan du håller på där och grejer, så kan vi bara snabbt bara rulla några bilder på roliga ögonbryn. För det är verkligen något som är karaktär. Här har vi Brooke Shields. Ja, hon är ju buskögonbrynens drottning. Mm. De är ju inne igen. Här är ju något som ser lite oplockat ut. Men det är... Och så Greta Garbo, som ju många har försökt att härma. De ögonbrynen. Garbo-brynen. Ja. Madonna, som nästan ser ut som hon har mustasch. Oj, där har vi förre partiledaren, folkpartiledaren, Leijonborg. Ja, han plockade ju bort sitt mellan ögonbrynen. Då kan jag tycka så att det ska man vara lite försiktig. För att om man har väldigt, väldigt mycket, så skulle jag nästan rekommendera att man egentligen bara tonar ut mellan ögonbrynen. Måste jag stoppa dig, men vi kan gå in på nätet och kolla mer på det här. Där sitter också Agnes och pysslar med vår webbsida. Missa inte den.